Genom att vara en del av en gemenskap så får man skyddande faktorer som stärker motståndskraften mot psykisk ohälsa. Och det är en av många delar för att stärka upp för en god folkhälsa. Och Skellefteå kommun har ju en mängd olika initiativ för att främja detta. Och med oss idag så har vi en person som arbetar flitigt med de här frågorna. Lina Tjärnström, folkhälsostrateg här på Skellefteå kommun. Välkommen hit Lina. Tack snälla, tack. Kan du berätta lite grann, hur fungerar folkhälsoarbetet inom Skellefteå kommun? Vad gör vi för någonting? Jag tror att många när man pratar om folkhälsoarbete så tänker man traditionellt på våra levnadsvanor. Fysisk aktivitet, tobak, alkohol, mat. Men jag skulle vilja säga att vi har en hög organisatorisk förmåga och förståelse för folkhälsoarbetet i vår region och i vår kommun. Vi har verksamheter och civilsamhälle som vill bidra till ett starkt folkhälsoarbete. Och vi jobbar ju efter de nationella målen där man ser viktiga samhällsfaktorer som spelar roll. Vi behöver jobba från det tidiga livets villkor med BVC, MVC, föräldrastöd, öppen förskola, men också med kunskap genom hela livet, lära genom hela livet. Vi behöver jobba med arbetsmiljö, arbetsvillkor och inte minst att vara delaktig i samhället, att ha inflytande i samhället spelar också väldigt stor roll för folkhälsan och hur vi mår. Så jag tror att alla de här faktorerna behöver man se i sitt sammanhang. Vad är då utmaningarna med det här arbetet? Ja, men jag tror att utmaningarna, eftersom det blir så stort och komplext, så handlar det väldigt mycket om samarbete. Ibland ska jag vilja också säga att det handlar om timing. Att kunna tajma de här samarbetena med varandra, mellan aktörer, både internt inom Skellefteå kommun behöver vi tajma och samarbeta, men också externt med företag, civilsamhälle och befolkningen inte minst. Kan du nämna några andra insatser som görs just nu för att främja folkhälsan? Det vi ser är ju ett samhälle där vi blir allt mer stillasittande, och det här vill ju vi såklart jobba emot. Vi vill ju ha ett samhälle där vi är fysiskt aktiva, där vi har ett vardagsrörelse som är naturlig för oss. Så vi försöker titta närmare på hur vi kan samordna det här arbetet. Hur vi kan få fler aktörer att bidra till ett rörelserikt samhälle. Vi vill också jobba nära målgruppen och lägga starkt och stort fokus på att varje rörelse räknas. Det är det vi vill åstadkomma. I år har det också varit särskilt fokus på barns, ungas och psykiska hälsa, bland annat för det nationella initiativet Uppdrag psykisk hälsa. Kan du berätta lite mer om det? Under flera år så har man tillskjutit nationella medel för att stärka den psykiska hälsan, och i år har man lagt särskilt fokus på barn och ungas psykiska hälsa, på hälsofrämjande skola, på hälsofrämjande fritidsaktiviteter. Och här har vi under många år haft en styrgrupp tillsammans mellan socialförvaltningen, kulturfritidsförvaltningen och för grundskoleförvaltningen. Så tillsammans i den styrgruppen så kan vi också fördela de här medlen inom kommunens verksamheter och också ta hjälp och stöd av andra för att stärka upp. Så det har varit viktigt och lärorikt att jobba mellan förvaltningarna. Det har ju även gjorts insatser för att motverka skärmanvändande, det är ju en het fråga just nu, och främja också fysisk aktiviteten i skolan. Kan du berätta lite mer om det? Ja, när det gäller skärmanvändandet så i år har man särskilt utbildat personal inom skolan för att se på sexualbrott på nätet och hur kan vi upptäcka det och se på skadligt digitalt användande. Sådär. Sen så har vi också jobbat med att stärka upp rörelsesatsning i skolan, där vi har tillsammans med pedagoger i skolan jobbat nära eleverna för att få till mer rörelsefrämjande aktiviteter. Och inte minst har man lagt fokus på att lära av varandra mellan olika enheter, få inspiration, och genom det blir vi modiga och sen också utveckla rastaktiviteterna. Och här har vi också samarbete med RFSISU som har en rörelsesatsning i skolan. Så jag skulle vilja säga att rastaktiviteterna har fått ett stort utveckling under den här tiden. Varje rörelse räknas. Varje rörelse räknas. Ja, ANDTS-undersökningar görs ute på skolorna för att se egentligen hur ungdomarna i kommunen mår. Vad innebär det här? Vad står ANDTS för? Och vad får ni för indikationer på undersökningen? ANDTS, alkohol, narkotika, doping, tobak, spel undersökning som görs varje år ute hos årskurs 9 och år 1 på gymnasiet, årskurs 2 på gymnasiet.
Slutresultatet från den kommer att lämnas i december. Det är mina kollegor som jobbar med insamlandet av data och hela slutredovisningen. Jag har nu kunnat ta del av just måendet för våra ungdomar i högstadiet och gymnasiet. Det vi ser är ju att de flesta skattar att man trivs i skolan, trivs väldigt bra i skolan. Och måendet ligger i årskurs 9 och år 2 på gymnasiet på 67 och 69%. Där man skattar sitt mående som bra eller mycket bra. Men det som är anmärkningsvärt i det här som jag tänker vi behöver ta i beaktning, det är att tjejerna då i årskurs 9 skattar sitt mående på 49%. Så vi har en stor skillnad mellan tjejer och killar. Så här behöver vi verkligen jobba med hela ungdomsgruppen för att få till en förändring mellan könen då. Vi har också ett annat viktigt datum. Den 8 november så bjuder vi in till en hyllning till framtiden på Sara kulturhus. Berätta, det hörs jättespännande. Ja, men det är ju en liten pärla på allting. Där vi verkligen vill lägga fokus på sånt som främjar hälsan, främjar den psykiska hälsan, sånt som får oss att må bra. Så vi bjuder in alla elever i årskurs 8 och 9, år 1 och 2 på gymnasiet till Sara kulturhus till den här dagen. Och möjligheten att göra den, det är tack vare att vi har sådana fina grundverksamheter med fritidsgårdar, skolfritidsledare, kulturpedagoger, kuratorer, civilsamhälle, BRIS, Tjejjouren, Skellefteå AIK, som alla kan vara på plats med mera. Och verkligen, vi ser ju, det finns ju ett starkt samband mellan just att skatta sin psykiska hälsa som bra och att ha en tro på framtiden. Så genom att göra det här arrangemanget vill vi också visa ungdomarna i Skellefteå att de är viktiga för oss. Vi har många verksamheter som jobbar för deras skull. Så det är just det som vi vill lyfta fram. Så 8 november fyller vi Sara kulturhus med ungdomar och hyllar dem med allt som får oss att må bra. Helt fantastiskt. Vilken kraftsamling. Eller hur? Och tusen tack till dig Lina. Och vill ni veta mer så står det också en hel del på vår egen webb eller ta kontakt med Lina. Och flera andra som jobbar i vår organisation med de här otroligt viktiga frågorna. Framtidsfrågor kan man säga. Och till er som har lyssnat, stort tack och vi syns igen om ett par veckor.